Nyt esittelemme teille ruotsalaisen nuoren naisen, jonka levyä on myyty ympäri maailmaa jo yli 500 000, tai noin 500 000. Ja hän teki tämän ensilevynsä kylläkin jo 10 vuotta sitten. Mm-hmm. Mutta hänestä on tullut ruotsalaisen musiikin kiintotähti ja kestotähti. Hän on kissamainen, hän on jatsahtava, hän on omaperäinen ja hänen nimensä on Lisa Ekdahl. Lisa Ekdahl on kuin ruotsalainen versio nuoresta artistista. Pieni nainen ja kissamainen ääni ovat yhdistelmä, joka on valloittanut paitsi ruotsalaiset, myös muun Pohjolan musiikkiväen. Vem vet ensilevyä on myyty kaikkiaan 450 000 kappaletta. Toissapäivänä Lisa Ekdahl kävi täällä Suomessa lyhyellä vierailulla. Mitt första album kom 94. Och då skrev jag väldigt snabbt och väldigt spontant och ändrade ingenting i det jag skrev. Och när jag lyssnar på det albumet nu så känner jag att jag tycker om det albumet och jag känner att även om jag var ganska ung då och skrivandet var relativt nytt för mig så hade jag ändå hittat ett uttryck. Och jag är glad att jag var så försiktig att jag inte gick in och du vet, ändrade för mycket och inte var för fåfäng och ville likna mina idoler och förebilder och så. Medan jag kan känna nu i mitt skrivande, 10 år senare, så känner jag att jag vilar i mitt uttryck. Att jag känner mig så trygg i mitt uttryck. Så att när jag skriver nu så gör jag det här spontana skrivandet och kanske gör färdigt låten på en kvart. När man har det där spontana flödet. Men sen kan jag också sitta efteråt och bearbeta låten. Kanske skriva till versen, lägga till ett stick, se om jag kan förtydla mig. Utan att komma ifrån mitt spontana uttryck och mitt eget uttryck. För att jag är ändå så pass trygg nu i mitt sätt att uttrycka mig. Att jag känner att jag har den här formen som jag verkligen vilar i. Parhaillaan Lisa tekee yhteistyötä Eva Dahlgrenin kanssa. Eva bor nära mig, hon bor granne med mig. Jag träffar Eva ibland och jag frågade henne om hon ville vara med på albumet. Jag satt och sa som det var, jag sitter och skriver och jag skulle gärna vilja att du var med på en låt. Och då ville hon gärna det och då gjorde jag så att jag spelade upp alla låtarna med sång och gitarr. Och då valde Eva att vara med på en låt som heter Främmande fågel. Jag tycker att det är ett väldigt, väldigt logiskt Eva-val. Så att för att göra den tillsammans och både Eva och jag kände att vi ville inte göra en vanlig regelrätt duett där först sjunger Eva, sen sjunger jag och fram och tillbaka. Utan det Eva har gjort är att hon har letat efter ett sound. Och Eva kände själv att hon ville mer vara som en ängel i rummet. Så ibland ligger Eva över mig som slingor över mig och ibland ligger Eva under. Men att hon letar efter det här soundet och hitta det. Och jag känner att hon tillför en helt annan dimension till låten. Det är som att låten får mer mening för mig genom Evas medverkan. Och en annan tyngd också tycker jag. För hon är ändå hon är en ikon. När Eva kliver fram då känner man att det är på riktigt verkligen. Lisa Ekdahlia ja ehkä myös Eva Dahlgrenia hänen vieraanaan pääsemme kuulemaan myöhemmin syksyllä toteutuvien konserttien kerran.